Välkommen till Växjö TS. Ni ska idag få hänga med oss hela dagen och se vår verksamhet. Strax dags för morgonträning. Häng på! Emil Holmgren heter jag. Jag jobbar som klubbchef i Växjö Tennissällskap. Vi bestämde oss för att knyta näven i fickan och jobba hårt. Det har resulterat i en rätt stor ökning av kursdeltagare. Vi har nästan dubblerat och nu har vi en full verksamhet med kö på ungefär 70 personer i dagsläget. Det är kul och jag brukar gå här. Och det är frivilligt så man får komma om man vill. Vi har kört olika tävlingar, säkerhet. Jag blir pigg och det ger mig 2 extra träningar, vilket är väldigt kul. Morgonträningen där så är det spelare från matchskolan och tävlingsgruppen som får tillgång, eller ja, möjlighet att träna tisdag och fredag på morgon. Tisdagar kör vi 1 timme, fredagar kör vi 1,5 timme. Vi har utvecklat vår anläggning på ett väldigt bra sätt. Vi har renoverat både invändigt strandbjörkshallen, utvändigt och gjort om utemiljön ute i strandbjörket. Så allt detta har gett ett otroligt lyft och det är positiva vindar i föreningen skulle jag verkligen säga. Och många som vill spela tennis, spela mycket tennis, vilket är fantastiskt kul. Okej, varsågod. Här, nästa. Hej, Kalle Pilar heter jag. Jag är sportsligt ansvarig i Växjö TS. Ja, men det som är viktigt för barn och unga i Växjö TS, det är ju att känna sig trygga i vår hall och vår miljö och ha enormt kul och lära sig tennisen. Skrubb. Man får nypa sig i armen för att vara här och jobba med dessa goa ungdomar och vuxna i denna miljö. Ja, men det är ju superkul. Man får sån energi och sen så bra när man ska komma till jobbet sen. Så är det väldigt bra start och det är trevligt med både bra övningar, bra tränare och sen avsluta med lite frukost. Det ger mycket energi, så känns det ganska bra när man kommer hem lite sent på kvällen att man har kört det där passet och fått en genomgång. Så att det är en bra start. Den planen vi har är ju egentligen att vi ska bli en del i samhället på det sättet det är nu. Vi växer hela tiden, vi har massa barn som står på kö som vill börja spela och så vidare. Så fortsätta på det, den här positiva andan vi har nu. Men det är mycket laganda, mycket bra känslor i klubben. Som tennisspelare är det bra miljö, det är mycket på gång här i klubben. Och det är en bra trend uppåt, det är mycket, många spelare som är ute och tävlar och gör bra ifrån sig tycker jag. Just nu så är vi på klubben på en stark frammarsch tycker jag. Mycket mer ungdomar som spelar vilket genererar mer tävlingsungdomar. Så att trenden är positiv och det är ett bra gäng. Både juniorer och tränarkollegor så att det är alltid kul att komma hit. Jag heter Hampus Linder Olofsson och spelar rullstolstennis på elitnivå. Nu kör vi en träning med Hampus här, rullstolstennis. Han är tyvärr ensam spelare på den här nivån i klubben så att han spelar mycket med stående, mycket med mig. Och sen försöker vi också få Hampus att utmana många andra stående i klubben i rena matcher då. Jo, det är riktigt bra. Alltså här finns ju alla förutsättningarna och Växjö 10 så har ju varit en tennisplats länge liksom så ja, det är riktigt bra. Kan inte ha det mycket bättre än så. Vi är ett glatt gäng som har hållit på här i 30-35 år, spelat varje vecka. 2 timmar i veckan har vi, fast vi är 8 stycken tjejer. Tjejer! Och vi har jättekul, sen äter vi smörgåstrottar varje termin och sen går vi på krogen. Om man tar lite bredare perspektiv i samhället så tar Växjö TS en rätt stor roll ändå skulle jag säga för att vara så pass små. Vi försöker erbjuda tennis till alla. Vi har en satsning på paratennis, framförallt rullstolstennis skulle jag säga. Tidigare har vi haft tennis på gatan i Araby där vi var varje söndag med tränare. Vi har en satsning med tennisbussen där vi åker ut och hämtar barn och skjutsar dem till hallen och erbjuder tidig träning. Där vi hoppas att vi underlättar för föräldrar och för barnen att man ska kunna hålla på med en andra idrott. Nu så ska vi åka och hämta några elever som vi har på tennisbussen. Så vi ska till Bäckaslöpsskolan heter det. En del dagar så är barnen lite tröttare och då är lite tystare i bussen. En del gånger så är de lite mer livliga och lite mer aktiva. Så det är väldigt olika från dag till dag. Men man försöker ju alltid få dem till att det ska bli, att de ska känna att det är roligt och att de har kul när de kommer ner. Så att de ska trivas.
Nu när vi kommer till Halle brukar vi byta om till våra tennisskor och äta mellis. Det här är en midi-tennisgrupp som vi har i med tennisbussen. Huvudfokus idag är mycket spel men också forehandteknik. Här har vi våra supertjejer i midi-tennis. De är födda från 2013 ner till 2015. Därefter har man möjlighet till att komma vidare upp till något som vi kallas för matchskola. Och där blir det fokus lite mer. Man spelar, man lär sig att tävla, man tränar på att spela match. Man lär sig grunderna vad gäller taktik. Ja, grunden är ju forehand, backhand och serve och lägga mycket tid med tekniken på de slagen där. Försöker fokusera mycket på det. Och försöka få med lite taktiska moment i spelet. Vi ser det lite som en trampolin upp till tävlingsgruppen. Där man börjar tävla lite mer i distriktet för att sen gå till regionen och framtiden gå till nationellt. Erbjuda någonting för alla så att det inte bara är för tävlingsspel, utan vi vill ha dubbelbubbel för vuxna och vi vill ha kanske en pizzakväll för tennisskolan och matchträffar för minitennisen eller lekträffar eller vad det är. Utan det är nog målet att fortsätta växa med aktiviteter och kanske inte så mycket deltagare, som vi just nu har ett, ja, vi har nått taket just nu helt enkelt.